Men jag tänkte om vi skulle ta några sista frågor. Och det här är påståenden från era politiska motståndare som är förespråkare av det mångkulturella samhället. Och då säger de så här att etnisk och kulturell mångfald är ju vår största styrka. Nej, det är vår största svaghet. Alltså, vår största styrka har ju varit den etniska och kulturella homogeniteten i Sverige. Det var ju det som byggde Sverige till ett väldigt starkt land med en hög social tillit mellan medborgarna. Så att det är absolut vår styrka. Sverige har ju varit ett av världens mest homogena länder traditionellt sett. Så mångkulturen har tyvärr bara gjort Sverige mer splittrat, fattigare, mer osäkert. Men invandringen och det mångkulturella samhället berikar Sverige. Om det vore sant så skulle Malmö, Botkyrka och Södertälje vara Sveriges rikaste kommuner. Det är ju de mest mångkulturella kommunerna. Men faktum är att det är Sveriges fattigaste kommuner. De här kommunerna skulle inte överleva utan miljardbidrag från svenska staten. Och tittar vi då på de kommuner som är mest etniskt homogena, ja, då är det oftare de rikare kommunerna i Sverige. Så att allting pekar på att där mångkulturen får fäste, ja, där sprider sig också fattigdomen. Och det är alltså återigen ett påstående som är precis tvärtom. Där ligger sanningen. Nästa påstående. Invandrare begår inte fler brott än svenskar. När det gäller grova brott som gruppvåldtäkter, skjutningar och så vidare. Det har ingenting med etnicitet eller invandring att göra. Svenskarna begår lika mycket brott, lika många gruppvåldtäkter. Det såg likadant ut på 50-talet till exempel. Det är inte brotten som ökar utan det är benägenheten att anmäla gruppvåldtäkter eller skjutningar mot polisen. Det är det som har ändrats och det är gott i sig för det betyder att fler är beredda att anmäla brott. Men det har ingenting med invandring att göra. Alltså de invandrare som inte begår fler brott än svenskar, ja, de finns ju också, men de kommer inte från Mellanöstern och Afrika, utan de kommer från Norge eller från Danmark. De begår lika mycket eller lika lite brottsligt som svenskar. Det är helt rätt och riktigt. Men om vi pratar om de invandrare som jag tror åsyftas här i frågan, det vill säga invandrare från Mellanöstern och Afrika, där vår största invandring kommer ifrån, då är det ett faktum att de begår mer brott. Och det ser vi från Brottsförebyggande rådet. De har haft två rapporter om det här. Den senaste rapporten kom visserligen 2005. Men problemen är ju mångdubbelt större idag än 2005. Och då kunde man visa på en enorm överrepresentation. De som har gjort egna undersökningar här kan visa på att överrepresentationen är skrämmande hög i frågor som gäller sexualbrott till exempel. Så allting visar att de är överrepresenterade och är du från afrikanska och Mellanösternländer så är du extra överrepresenterad. Och nu ska Brå utreda det här igen så vi kommer säkert få svar på de här frågorna inom något år när de är klara med sin utredning. Men jag skulle säga att om man påstår att svenskar begår lika mycket brott som afrikaner eller araber då är man ju antingen fullständigt felinformerad eller så ljuger man medvetet. Jag vet inte vad som är värst, men då har man ju levt under en sten sedan 50-talet. Och återigen blicka tillbaka här några år före vi hade mångkulturen, kanske på 60-talet, 50-talet, då hörde du aldrig talas om några gruppvåldtäkter eller stenkastning mot brandmän, mot polis. Eller varför inte titta på våra nordiska grannländer? De har ju betydligt mindre av den grova brottsligheten än vad Sverige har. Och beror det på att svenskar skulle vara så mycket mer kriminella än vad till exempel danskar eller norrmän är? Absolut inte, utan det är ju ett direkt resultat av invandringen. Det är ju det som har gjort att man i varje nordiskt land varnar för Sverige. Så det är ett påstående som är så dumt att det är svårt att bemöta faktiskt. Nästa fråga. Svenskarna är en åldrande befolkning och skaffar allt färre barn. Och för att Sverige och det svenska samhället ska överleva överhuvudtaget, då kan vi inte klara oss utan invandringen och invandrarna från Afrika och arabiska länder och så vidare. Alltså lösningen på att vi skaffar för få barn är att vi skaffar fler barn. Det är den enda lösningen på det problemet. Du kan inte lösa problemet med att svenskarna skaffar för få barn med att importera hundratusentals afrikaner och araber. Det är ju ett folkutbyte som jag anser vara kriminellt faktiskt. Det får ju så irreversibla effekter med ett sådant folkutbyte att det påverkar generationer framöver. Ingen politiker har rätt att genomföra ett sådant folkutbyte, varken för våra framtida barn eller av respekt för våra förfäder. Och om det är så att svenskarna föder för få barn, ja, vad löser vi genom att importera fler människor? De kommer också
komma hit och vara i behov av välfärd och så vidare. Så att du löser absolut inte problemet på det sättet. Och invandringen är ju en av anledningarna till att vi har ett så stort tryck på välfärden idag i Sverige. Man är ju, alltså, vi har ju hört det här argumentet i årtionden att vi måste ha fler invandrare här så att de kan rädda välfärden. Men nu ser vi resultatet att invandringen har ju bara inneburit ännu mer tryck på välfärdsstaten. Så invandringen, nu måste man ju inse det, alltså de som ännu inte har insett att invandringen har redan genomförts till Sverige. Alltså det är inte en teoretisk idé som vi leker med att invandring, det låter bra för att vi kan se till att de räddar våra pensioner, utan vi ser ju idag effekten av invandringen. Och som jag sa tidigare här, att där vi ser mycket invandring, där ser vi också högre arbetslöshet, mer bidragsberoende, mer kriminalitet. Titta bara på de här kommunerna som jag nämnde, Södertälje, Malmö, Eskilstuna är ett bra exempel också. Det finns så många exempel där man visar på vad invandringen innebär för Sverige. Så att bara ha mer invandring, det kommer snarare förvärra problemen. Och jag har hört samma galna tankefigur med landsbygden också, där politiker har sagt att eftersom svenskarna flyttar från landsbygdskommunerna, avfolkningskommunerna, och vi får en minskande befolkning där, då måste vi kvitta det här med stor invandring till våra kommuner. Jag såg en dokumentär här nyligen där kommunpolitiker satt och sa att vi behöver fler invandrare här för annars får vi en befolkningsminskning. Ja, för det första så är det ju helt vansinnigt att man byter ut befolkningen och tror att man kan kvitta 100 utflyttade svenskar mot 100 inflyttande somalier. Det är ju faktiskt sinnessjukt. Men för det andra så kommer ju naturligtvis de invandrare som placeras i de här kommunerna också att flytta därifrån. Om det är så att, jag menar, det finns ju inte som tyder på att invandrare plötsligt skulle vilja bo kvar i Arjeplog om svenskarna inte vill bo där. Utan invandrare vill ju i ännu högre utsträckning bo i storstäderna i Sverige. Så att, återigen, man måste lösa det problem som vi faktiskt har. Har vi problem med för få svenskar som föds, då måste vi föda fler svenskar. Har vi problem med att svenskar flyttar från landsbygden, ja, då måste vi lösa det problemet att svenskar flyttar från landsbygden på helt andra sätt. Det finns ju 100 olika sätt att lösa det problemet. Invandring är inte ett av dem. Ja, om staten vill att svenskarna ska skaffa fler barn, då kan de underlätta för barnfamiljer att skaffa barn genom ekonomiska incitament och skattesänkningar eller satsningar då, på olika sätt, så att det går att ha en familj med många barn. Det finns väl mycket att göra där. Ja, visst är det så. Det går ju. Och det är ju... Det är inte en enkel sak. Det ska man inte inbilla sig att vi plötsligt bara kan få upp födelsetalen till vad de var på 50-talet. Det kommer inte gå, men det är ett långsiktigt arbete som krävs med att få människor att skaffa barn så att vi ligger över den nivå som krävs för att ett folk ska kunna reproducera sig självt. Det gör vi inte idag. Och det är ett problem över hela västvärlden, men det finns ju olika exempel från länder som till exempel Ungern som har börjat lyckas få upp de här födelsetalen ganska ordentligt. De har inte kommit till en adekvat nivå än, men de har rätt utveckling. Så att det där är ju ett problem som man absolut inte löser med invandring. Det kommer snarare bara förvärra problemen. För att ju mer mångkulturellt Sverige blir, desto mer otryggt blir och desto mindre kommer folk vara benägna att skaffa barn faktiskt. Så det skulle ju bara vara ännu mer kontraproduktivt. Utan vi måste ha en långsiktig strategi och plan för att få svenskarna att vilja skaffa barn igen. Mm. Nu till min sista fråga här nu då. Det här är också ett påstående man hör ofta. Och det lyder så här. Det finns ingen svensk kultur eller etniskt svenskt folk. Majstången är ju från Tyskland till exempel. Koldomen är från Turkiet. Det finns inget genuint svenskt att bevara. Allt har ju kommit utifrån i vilket fall som helst. Ja, alltså med den retoriken och den logiken så finns ju inte en enda kultur i hela världen, utan alla kulturer har ju någonstans påverkats av andra kulturer. Det innebär ju inte att Sverige inte är svenskt, utan när vi har tagit till oss kultur från andra länder, då har det varit frivilligt, det har varit ofta ömsesidigt också. Jag menar, det går ju absolut inte att jämställa med det mångkulturella samhälle vi har idag, där vi har tvingats på olika folk med deras kulturer som inte alls är kompatibla med svenska kulturen. Och kultur som vi absolut inte vill så kallat berikas av, som politikerna brukar säga. Så man kan inte jämföra den mångkultur som finns idag i Sverige med att vi har tagit inslag av Tyskland eller Frankrike eller andra högkulturer. För det har ju handlat om högkulturer som vi har tagit, eller kulturnationer kanske ett bättre begrepp, där vi har inspirerats av varandra. Och det är något som har berikat Sverige för att vi har velat göra det frivilligt. Och sen måste man också säga att den här... retoriken, den finns nästan bara i Sverige, det här att det finns inget svenskt folk, det finns ingen svensk kultur, vi är bara barbarer, vi har ingenting att vara stolta över. Men går utanför Sverige så är det väldigt många som faktiskt ser upp till Sverige, som tycker att Sverige är ett föredöme.
alltså som tycker att Sverige har en otroligt intressant och stark kultur. Det räcker med att åka till våra nordiska grannländer eller ner till Tyskland eller andra delar av Europa så finns det ju en bild av svenskarna som en kulturnation. Vi är inte bara en kulturnation utan vi är ett ingenjörsfolk också. Så att den här typen av fientlighet mot den egna kulturen, den kommer ju inifrån Sverige, från kulturmarxistiska intressen. Vi har ju väldigt mycket att vara stolta över i Sverige. Få länder som har så rikt kulturarv som Sverige har. Så att jag tycker att blickar man tillbaka på svensk historia, och det gör de väl inte, de kan väl ingenting om svensk historia, men tittar du på svensk historia så är det en historia som är otroligt rik och en kultur som är otroligt rik. Och tittar man på konstnärer, diktare, författare, ingenjörer, vi har ju väldigt mycket att vara stolta över alltså. Och vi har en nation som är betydligt äldre än de allra flesta länder i Europa. Det är ju nästan bara Frankrike och några andra länder som har så lång historia som Sverige har. Vi kan alltså blicka tillbaka 1000 år och säga att Sverige fanns faktiskt för 1000 år sedan. Kanske inte på samma sätt som idag, och 1500-talet så tar ju den här staten form mer, men det finns ett Sverige för 1000 år sedan. Och det har vi all anledning att vara stolta över.